I detta avsnitt så ska vi bland annat ta upp när man ska aktivera motorvärmaren och hur räknar man ut reaktionssträckan egentligen. Hej och hjärtligt välkomna ska det vara till körkortssidan.se. Här hjälper vi er att ta körkortet snabbare, enklare och billigare. Lyssnar du inte på Körkort ljudboken så gör det nu. Den finns på Spotify och där poddar finns, och då kan du lyssna på alla 42 kapitel helt gratis. Och det är ett jättebra sätt att, alltså att plugga när man kanske gör någonting annat. Kombinera gärna det också med att läsa boken på körkortssidan.se, för det visar sig att när man tar åt sig information både genom att lyssna och läsa så fastnar det bättre. Så det är ett bra tips till alla er som försöker att få teorin att verkligen fastna. Om några månader, om ungefär 2-3 månader skulle jag vilja gissa, så kommer vi att släppa våra nya app. Så det kommer att vara körkortssidan.se som en app på App Store och på Google Play. Så missa absolut inte det. Hörrni, det här är avsnitt 33 av 10 stycken körkortsfrågor. Och den här veckan så ska vi ta dem direkt från körkortssidan.se. Vi brukar ju ta dem från våran Instagram, men vi har hunnit ikapp frågorna där, så att vi behöver ta några från körkortssidan.se. Men det är ju samma vet du, frågor. Frågorna som jag lägger ut här varje dag klockan 12 på Instagram kommer ju från körkortssidan.se. Så följ oss gärna på Instagram. Där till exempel den här frågan igår, ja, jag behövde väl logga in, men den hade över 250 svar, vilket faktiskt tror jag är ett rekord för en bild hos oss. Vi har en story som jag inte kan visa för att jag inte är inloggad, men vi har en story där jag ställer vet, en fråga varje dag, så kan ni klicka på det svar som ni tror är rätt. Men du, eller hörrni, vi hoppar in och tar den första frågan utav 10, och den första frågan lyder: vad är farligt med att köra i mörker där gatubelysning saknas eller är ur funktion? Du ser inte andra fordon lika tydligt. Du ser inte vägbanan lika bra. Eller fotgängare utan reflexer. Och här är ju faktiskt allting rätt. Och det här kan ju faktiskt vara en sån här fråga där man undrar, men gud, vilket ska jag ta? För att alla är ju verkligen rätt. Och då ska man försöka tänka, men vilket svar är mest rätt? Och fotgängare utan reflexer är ju det absolut farligaste när man är ute och kör i mörkret. Och fotgängare inte har några reflexer. Och de är, tro mig, mycket svårare att se än vad man kan tro. Man kan väl inte känna, men gud, alltså det är klart liksom att jag kommer se fotgängare. De liksom rör ju vet du, på sig. Men de är jättesvåra vet du, att se när det är riktigt mörkt ute. Fråga nummer 2. I ett registreringsbevis finns mycket information. Vilket av alternativen kan du bland annat hitta i ett registreringsbevis? När bilen togs i bruk, datum för när bilen ska besiktigas eller när bilen måste skrotas. Registreringsbeviset består av 2 delar, en blå del och en gul del. Och i registreringsbeviset så kan du bland annat se när bilen togs i bruk. Och det här är ju väldigt viktigt, för det bestämmer ju bland annat när bilen ska besiktigas. Förut så det bestämdes ju när bilen ska besiktigas utifrån registreringsskylten. Men en lagändring skedde för ungefär 1,5 år sedan som säger att besiktningen ska ske beroende på när bilen togs i bruk. Och det kan du alltså se i bilens registreringsbevis. Det är vinter, 0 grader ute, och du ska ta bilen till jobbet på morgonen. Hur långt innan behöver motorvärmen starta för att bilen ska vara i bra skick på morgonen? Och för er som inte vet vad en motorvärmare är, så är det den här apparaten som finns framför parkeringsplatser som man kan ansluta till bilen med, och den gör att den kan värma motorn i god tid innan man ska använda bilen. Och då kan man lägga en timer för när motorvärmen ska börja att värma motorn.
Och varför ska man då värma vet du, bilen? Jo, för att när du använder vet du, bilen, när den är varm, så fungerar katalysatorn direkt. För att katalysatorn behöver ju tid vet du, på sig innan den blir varm, och det är då den verkligen fungerar, och det är då den verkligen rensar vet du, avgaserna ifrån farliga ämnen. Det är därför man avråder ifrån korta resor, för då är katalysatorn kall. Och då rensar den avgaserna från inga ämnen, vilket gör att korta resor blir väldigt omiljövänliga. Men vad är svaret här då? 2 timmar före avfärd, 1 timme före avfärd, 30 minuter före avfärd eller 15 minuter före avfärd? Och här är rätt svar ungefär 1 timme före avfärd. Och hur du ska veta tänka här, det är att om temperaturen kommer att vara runt 0 grader, så ska du sätta timern på att den ska börja värma bilen ungefär 1 timme före avfärd. När det börjar bli lite kallare, efter 15 minus, då ska du försöka lägga timern på ungefär 1,5 timme före avfärd. Och det är faktiskt väldigt bra att använda en motorvärmare upp till temperaturer till 10 plus grader. För det visar sig att till och med då är det väldigt bra att motorn är varm, vilket gör att resor upp till 10 plus grader blir miljövänligare. Nästa fråga. Vad är sant om avgaser från bensindrivna motorer? Avgaserna är 90% sämre mot miljön än eldrivna bilar. Avgaserna påverkar inte människans arvsanlag. Eller avgaserna försurar naturen. Och här är rätt svar att avgaserna försurar naturen. Och för att vara lite specifik här, så är ju ämnet som gör det kväveoxider. Och kväveoxider gör ju att det försurar naturen, men även att det bidrar till övergödning av sjöar och vattendrag, vilket givetvis inte är bra. Så att avgaserna bidrar, förutom växthuseffekten, till försurning av naturen. Vilket av alternativen är bäst att färdas med ur miljöaspekt? Bil, tåg, flyg eller buss? Och här är det i särklass mest miljövänliga sätt att resa med tåg. Det är absolut bäst att resa med. Så att skulle du resa för någonstans och du vill göra det miljövänligt, så är det mycket bättre att du tar tåget än något annat färdmedel, förutom om du till exempel givetvis kan cykla. Men tåg är då fantastiskt ur miljöaspekt. Vilket alternativ är bäst? Unga kvinnor är inblandade i färre olyckor än unga män. Det finns ingen skillnad mellan unga män och kvinnor i olycksstatistiken. Eller sista alternativet då, kvinnor är inblandade i fler olyckor än män då de inte kör lika mycket bil. Och här är rätt svar det första alternativet, alltså att unga kvinnor är inblandade i färre olyckor än män. Och det här är fakta och som bygger på statistik. Kvinnor är medvetna om färre vet, olyckor än män. Men nya vet, tendenser visar att kvinnor tar lite högre vet, risker i trafiken än vad de brukar vet, göra. Vilket gör att deras kurva pekar uppåt i olycksstatistiken. Det är bra att veta. Vad betyder trafikens grundregel? Jag ska alltid köra om i det högra körfältet. Jag ska köra med varsamhet i trafiken för att undvika en trafikolycka. Eller jag ska alltid hålla hastighetsbegränsningen. Och här är rätt svar att jag ska köra med varsamhet i trafiken för att undvika en trafikolycka. Och trafikens grundregel innebär flera saker som du kan läsa om i körkortsboken på körkortsidan.se. Men det här är nästan huvudregeln, att man ska köra med varsamhet i trafiken för att undvika en trafikolycka. Det första av ett alternativet var ju att jag ska alltid köra om i det högra vet du, körfältet, vilket givetvis är fel. Och det sista, jag ska alltid hålla hastighetsbegränsningen, och det är faktiskt också vet du, fel, för där behöver man ibland vara vet du, flexibel och kanske behöva köra vet du, snabbare än man behöver. Så att
Här är rätt svar B i det här fallet. Vad är viktigast för att köra i en kurva säkert? Att anpassa farten i kurvan, att ha dubbdäck eller att hålla blicken långt fram i vägbanan? Och här kan ju nästan allt även här vara vet du, rätt. Alltså att man ska ha ett dubbdäck när det är halt vägunderlag ute. Och det är väldigt bra också att hålla blicken långt fram på vägbanan. Men det absolut viktigaste är att anpassa farten i kurvan. Så att beroende på väderlek, beroende på hur skarp kurvan är och vad hastighetsbegränsningen är, så ska du anpassa hastigheten till kurvan. För att kurvor är ju, som ni säkert vet, förstår, en väldigt olycksdrabbad plats om man inte har rätt hastighet. Vinterväglag råder när det är nollgradigt ute. Kan det vara halt när det är flera plusgrader ute? Och här är rätt svar ja. Och exempel på såna här situationer där det kan vara halt när det är plusgrader ute, det är till exempel under hösten när det faller löv på vet, marken. Ett annat kan vara när det finns nylagd vet, asfalt en varm sommardag. Och vad som kan hända då det är att tjära sipprar upp ur asfalten, vilket kan skapa fläckvis halka på vägbanan. Vad betyder reaktionssträcka? Sträckan du färdas från att du upptäckt hindret tills du börjar bromsa. Sträckan du färdas från att du upptäckt hindret tills att du står stilla med fordonet. Eller sträckan du färdas från att du börjat bromsa tills att du står stilla med fordonet. Och här ska du veta tänka, det heter ju reaktionssträcka. Och rätt svar här är då att det är sträckan du färdas från att du upptäckt hindret eller faran tills att du börjat bromsa. Och reaktionssträckan räknar du ut genom att ska vi ta fram en miniräknare här. Nej. Kalkylator heter det visst. Säg att du kör i 70 km i timmen. Då ska du ta bort den sista siffran i hastigheten så att du bara har 7 kvar. Och 7 ska du multiplicera med 3. Och det blir alltså 21. Så att din reaktionssträcka när du kör i 70 km i timmen är alltså 21 meter. Alltså du hinner färdas 21 meter från att du har sett faran tills att du har hunnit börja bromsa. Och då kanske du vet och förstår hur viktigt det är att hålla vet, hastigheten så att man minskar reaktionssträckan, bromssträckan och därmed hela stoppsträckan. Men det är så du räknar ut reaktionssträckan i alla fall. Hörrni, det här var veckans avsnitt av 10 stycken körkortsfrågor. Glöm inte att prenumerera om du kollar på det här via YouTube så du inte missar något avsnitt alls. Till nästa gång, kör försiktigt och håll avstånd.